Jag mådde dåligt och det blev mitt sätt att hantera allting som var omkring mig, även det som var i huvudet. Det blev en så här, ganska viktig del att göra varje dag. Att ha den här stunden, även om det kanske var i 5 minuter eller 1 minut, så betyder det jättemycket. Jenny Wilhelmsson heter jag, kommer från Humana LSS och idag representerar jag Idunagatan LSS i Uppsala som är ett ungdoms... Vad är det vi ser här bakom oss då? Det här är konstverk som en tjej som heter Jennifer har skapat för att berätta sin historia om hennes tid hos oss på Idunagatan LSS i Uppsala, men också hennes bakgrund och hennes tankar och känslor som har funnits i henne. Vad är saken med att visa de här tavlorna då för, i det här fallet, Humanas anställda på huvudkontoret? Vad är poängen med att visa upp de här idag, tycker du? Det är dels att den här tjejen vill bli en konstnär på riktigt och vill bli känd. Men sen är det också för att uppmärksamma oss andra på hur våra ungdomar och människor i våra boenden mår och hur de har det. Och vad händer då när du målar, tycker du, med det som har varit jobbigt för dig? Det, på ett sätt försvinner det inte, men på något sätt så gör det och jag får ut det i färg. Det är väldigt mycket abstrakt och färg. Och jag gillar att det ska vara 3D, att till exempel de som är blinda, de ska ändå kunna se konsten på ett sätt. Finns det något mål eller någon plan för framtiden med dina tavlor? Jag funderar på att sälja, men jag vill först visa vem jag är och försöka ställa ut så mycket som möjligt. Och sen, efter kanske. Hej då. Hej då. Ha det så bra.